Tack så mycket. Och så skulle vi vilja välkomna upp på scen Håkan Regner som är chefsekonom på Saco för några avslutande reflektioner. Och medan han vandrar upp här så en sista fråga. Ekonomiskt beslutsfattande under tider där det råder stor osäkerhet har varit temat för dagen. Vilken av följande faktorer tror du skapar mest osäkerhet för framtida ekonomiska beslut? Är det miljö och klimat, teknisk utveckling, AI, oj, det är någon som ändrar sig där, säkerhets- och geopolitiska läget? Titta, det verkar som att den sista panelen var den mest deprimerade. Grattis! Och verkar övertalat publiken om att det är säkerhets- och geopolitiska läget som skapar mest osäkerhet. Men det ligger väl någonting i det, eller hur tänker du? Ja, men det är väl svårt att säga emot en sån här panel. Men det är klart att naturligtvis handel har ju varit drivande i svensk tillväxt under väldigt många år. Men det är klart att om man tittar framåt på lite längre sikt så är det omöjligt att bortse från klimatförändringar. Och det är klart att klimatförändringen kan slå även på kort sikt. Jag menar, det påverkar svält. Det kan ju påverka inflationen. Det kanske blir den där inflationspushen som Anna nämnde. Det påverkar också handelsrestriktioner och mycket, mycket annat. Så det är klart att jag skulle nog gå för miljö och klimat ändå, trots det vi har hört. Man kanske tänker sig att den i alla fall, vi vet åt vilket håll den går på mer än geopolitiken som kan, där det kan hända mer saker. Men vad har dina andra reflektioner varit? Vi började dagen med penningpolitik, finanspolitik. Sen hade vi en session om inflationen och inkomstfördelning där vi pratade mycket arbetsmarknad och lönebildning. Och sen så då den här geopolitiska utblicken i en värld som inte kanske tycks gynna Sverige på samma sätt som tidigare. Man får väl ändå hålla med om det. Det här är ju det fantastiska med makro. Vi har hört massor med olika bedömningar av olika effekter. Det är ju det makro är. Det är många faktorer i luften som påverkar på olika sätt samtidigt. Och jag tror att en av de vanligaste kommentarerna på många frågor har varit så här: det är en bra fråga men den är svår att svara på. Det är liksom kännetecknande marken. Den här osäkerheten har ändå speglats rätt igenom den här diskussionen. Och det är väldigt bra. Vi måste ju ha alla de här parametrarna uppe i vår vardag som vi jobbar med i vår verksamhet. Men även för att komma fram till bra och viktiga politiska beslut. Så är det. Och det har varit intressant att diskutera. Balansmålet har ju varit uppe där vi hör Anna Seim säga att ja, men det kanske inte är så problematiskt att sänka det, i alla fall på liksom det finanspolitiska eller finansekonomiska så att säga förhållanden kan vi göra det, men vi måste göra en förändring och det måste vara genomtänkt i så fall, men statsfinansiellt så behöver det inte vara så stor effekt. Men så hörde vi från annat håll att man skulle göra förändringar med viss försiktighet så att säga. Det är de vi jobbar med som vill se en förändring och vi måste ändå ta det i beaktande så att säga. Så att det har varit bra att få båda sidorna på det. En sista fråga innan vi går mot totalt avslut. Du kan få svara på den här också, tänker jag. Vilken är den viktigaste ekonomisk-politiska frågan att diskutera framöver? Ja, då måste ni skriva. Oj. Du kan få svara. Jag går fortfarande tillbaka till klimatet. Jag tror att det skulle väl vara på sin plats att ha en hel sån här dag om just klimatpolitik och vad vi bör göra på lång sikt. Och då klimatpolitiken definierad som en ekonomisk politik. Precis, ja. Exakt. Det kommer lite välfärdsfinansiering, klimatet, klimat och miljö. Euron, ja, det var vi. Jag försökte, jag hoppas ni noterade det, jag försökte slänga in den bollen här apropå kronkursen. Det var ingen som nappade, men kanske om ett år, då när allting kommer att lösa med inflationen, så kommer den frågan upp. Tillväxtskapande, klimatinvesteringar, produktivitetskommissionen har nämnts. Demografi har vi pratat om. Elpris, elstöd, kärnkraft, energiförsörjning. Ja, ingen enighet här i alla fall. Det kan man inte anklaga rummet för. Några avslutande reflektion innan vi bjuder upp Göran på scen. Ja, det är intressant. Det är lite så vi går igen på makro. Vi har haft makro tidigare. Jag ser här på en del av de här frågorna. Både produktivitet och demografi är frågor som vi har haft tidigare. Men det är alldeles uppenbart att de måste komma tillbaka igen på ett ytterligare makro.
Ja, okej. Okay. Ja, precis. Ja, det finns mycket att prata om. Men nu är tiden snart ute så att vi får välkomna Göran upp på scen igen. Tack så mycket. Ja, hörni. Jag ska inte ge mig på att försöka sammanfatta den här dagen. Det ligger långt ovanför min horisont, det kan jag säga. Men vad man kan säga är att när vi satte rubriken för makro i år, ekonomiska beslut under osäkerhet, så har det väl visat sig att det var ett korrekt val av titel. För det är ju en genuin osäkerhet som finns över hur läget faktiskt ser ut. Och jag har väldigt stor respekt för dem som ska fatta beslut i den här stora osäkerheten. Men det är väl kanske ändå det som är beviset på ett stort ledarskap. Att orka fatta beslut även när man har otillräckliga fakta egentligen. Det är ju det man måste orka med och göra. Sen får jag väl säga då som ordförande för en facklig federation att vi har ju fått mycket beröm arbetsmarknadens parter idag. Därför att vi har klarat av att hålla igen på löneökningarna. Och det är bra för att bekämpa inflationen. Det talades mycket om det innan avtalsrörelsen. Jag tror att det är viktigt att ni som är ute i samhället och talar med andra ge lite beröm åt parterna även nu efter. För det finns ju medlemmar där ute som kanske inte är riktigt lika nöjda med det här som vi är i detta rum. Så tala gärna om varför det var viktigt att hålla igen på lönekraven. Nu kommer jag bara till och tacka. Tack till alla talare som har ställt upp här under den här dagen. Tack till er deltagare. Ett stort tack till alla er i personalen på SACO som har ordnat det här seminariet. Och inte minst Katrin, ett stort tack till dig för en mycket väl genomfört moderatorskap. Och som ni ser så har vi inte en massa blommor, vi har inte en massa paket och presenter att ge till talare och till moderator, utan vi har istället valt att skänka en slant till UNHCRs verksamhet i Ukraina. Vi har ju hört att det sinar nu i gåvorna till Ukraina och då tänkte vi då ska vi göra det. Med det här, makro 2023 är slut. Välkomna igen på nästa makro och också välkomna ut till det mingel som avslutar själva makrot. Men nu är den riktiga dagordningspunkterna avklarade. Så därmed ett stort tack och tack för att ni vill komma hit.